Du är dina favoriter, fantasier, fantasi. Varför känns det som att alla tjejer är ute efter pengar? Sluta vara så kräsna nu. Hej tjejer i gruppen. Jag vill bara säga att någon av er måste göra flickvänsvideon med Mikael. För jag har ställt upp tillräckligt nu. Och jag vill jättegärna göra den. Men jag känner att jag har verkligen ställt upp tillräckligt och supportat Mikael. Så nu är det dags att någon av er träder in i rampljuset och träffa Mikael och gör den här flickvänsvideon. Jag vet att ni kan. Och jag tycker väl att ett paket glass är jättebra. Alltså det är en jättefin gåva. Vem kan tacka nej till det? Jag älskar glass personligen och jag tror att ni också gör det. Jag menar, ni kan inte kräva pengar och bilar och grejer för att göra en flickvänsvideo liksom. Nej men alltså, det måste bli lite action här. Så ska Mikael annars bli av med trollen. Vi måste ju hjälpas åt nu för att Mikael ska vinna i år. Och nu har jag gjort mitt och nu är det dags för er att ta den här stafettpinnen. Sådär, nu nu kollar jag på fem myren för fyra elefanter. Som Evelina säger här, lilla My, den stackaren. Hon har ju ställt upp på så mycket röstklipp och sådär. Och det har ju inte ni gjort. Och precis som hon säger att nu är det någon utav er som ska ta emot hennes stafettpinne. Annars blir man ju besviken, precis som hon har sagt till mig innan. Annars blir jag besviken på de här tjejerna som inte gör någonting men typ sitter och... ja, i den här chatten liksom. Då får vi nästan... Sen har jag frågat så här, ska vi starta om STT istället då? Och få fram en riktig tjej som kan göra en flickvänsvideo istället som inte håller på och dummar sig så här då. Och det var hon också positiv till. Men jag tycker ändå, ni är ju Mikaels änglar. Ni är ju utvalda som det. Jag tycker visserligen Marie är en fantastisk tjej, så henne kan vi lägga åt sidan när det gäller sånt här. Men när det gäller era andra, som till exempel Anna Larsson till exempel, vad du håller på. Du är liksom både tjurig och buttrig. Och då kommer det sluta med en polisanmälan. Nu har ju visserligen Tom, vad heter han, Marcus de Norte fått en anmälan på sig genom en annan som har polisanmält honom för som han håller på mot mig och sådär. Och nu sitter han på förhör så att han sitter riktigt jävla illa till. Och det är inte genom mig i alla fall. Och Anna, du är ju tjurig och buttrig. Och ganska sådär så att du liksom, du nöjer dig inte med typ en glass liksom, en pack glass, och det tycker jag är dumt. Och sen har vi Kissgubbe, ja, varför inte, men du ger ju ändå mig info. Och sen Lovisa då, alltså är du ute efter pengar nu också? Förlåt uttrycket, men eftersom att ni är så jävla tjuriga på att göra den här flickvänsvideon med mig, så får jag helt enkelt på grund av det starta om STT. Att ni här inne är fegisar. Ni är fegisar. Ta till exempel Anna här. Hon är ju inte nöjd med typ ett paket glass. Hon till exempel tjurar och nästan bråkar. Kissgubbe till exempel. Hon, fine, hon ger lite support då. Förlåt uttrycket, men vad fan vad ni har blivit tjuriga alltså. Och när det kommer till flickvänsvideon, då passar det inte. Nej, den som gör flickvänsvideon, den kommer absolut vara en Mikaels ängel. Och ni är ju så tjuriga så att jag tror fan jag startar om STT. Så att, och dessutom, just det, ni har ingen plats i den. Alltså jag blir så ledsen. Upprörd. På riktigt. Men då vet jag det var lite jag betydde för er. Sådär ja. Nu ska vi se. Buttrig. Hur otrevligt är inte det? Jag säger vad jag tycker. Jag känner liksom att när ingen... ja, när det inte är någon action här. Till en möjlighet. Så blir det ju liksom...
Då händer ju ingenting. Vad ska man då säga? Du gnäller bara på oss. Du, jag gnäller bara när det inte händer någonting. Det är ju ingen, det är ingen liksom, alltså, det är ju knappt ingen verkstad. Det är ingen action överhuvudtaget, Anna. Snälla någon. Sen det här andra som du skrev där. Gör du en ny STT kommer det komma in massa nya trolltjejer. Alltså jag trodde att vi hade pratat om det. Har vi inte trolltjejer här inne som inte vill göra en video, flickvänsvideo? Jag vet att nya trolltjejer kommer förstöra för mig, det vet jag redan. Varför klagar du på oss när du själv inte gör något? Vadå, vad är det där för skit? Det är du som har Kajsa, inte vi. Ja, men jag vet att jag har min skönhet. Min lilla älsklingskamera. Hon står ju alltid redo. Jag har till och med köpt en SD-kort för att vi ska kunna göra en flickvänsvideo. Det är din YouTube-kanal, inte vår. Det är upp till dig att planera en flickvänsfilm, frågetecken. Varför är du arg på oss? Jag har ju redan svarat på det. Det händer ju ingenting i den här chatten, eller hur? Vänta lite här. Jag tycker vi ska göra så här. Jag tycker vi ska ändra lite grann här. Jag tycker vi ska ha ett Skype-samtal först. Och de som inte är med då, de får inte vara med. Alltså jag tycker att vi måste ha, vänta vad så det här. Den som gör flickvänsfilm får jättegärna visa den trogna dimnon och den hemliga lådan. Jag är ytterst nyfiken på. Ja, alltså den kommer bli sen. Men jag tycker ändå så här. Vi måste ha in alla i den här chatten först som erbjuder sig att göra en flickvänsvideo. När jag väl tänker på det. Annars så har inte bråttom. Eller jag har väl också bråttom. Alltså Marie, Lovisa kan nog inte. Kissgubbe kanske inte kan. Och Anna, ja. Vi borde ha ett Skype-samtal först innan vi planerar något förhastat här så att ingenting går åt helvete den här gången också. Lovisa, jag säger så här. Om du på riktigt vill uppleva det här innan sommaren är slut och du vill göra en flickvänsvideo sådär med mig, då krävs det att du måste närma dig mig. När jag tänker efter, det här kanske är jobbigt, men du har ingen som kan ersätta dig bara för typ för stunden. Ja. Leverantörskompaniet.